kommer fram sen på fredag. Då ska vi köra en liten här uppe någonstans. Jocke och Annika tror jag. De skulle upp i bergen. Jag är här. Jag nyper mig i armen varje meter och nu ska vi stanna. Det har jag inte tid med när jag filmar. Men oh ja. Vi stannar. Nej, vi rullar. För backen eller en. Hej hej. Det är bra. Snyggt. Oh, heja heja heja. Det ser bra ut. Det måste vara någon form av cykelmäcka det här. Det är bara cyklister överallt. Torget i Petra. Eller torg, ja, något form av torg i alla fall. Var helt slut. Lite lipfärdig. Jag måste träna kondis, det är uppenbart. Men solen skiner. Det är bra. Grupp 5, 6 och 7 ska alldeles strax ge sig iväg mot Sakalobra. En mil stigning uppför. Jag är grymt imponerad. Både av att de pallar att ta sig upp och att de vågar åka ner sen. Där är vi Jocke, Annika, Håkan. Starka som oxar allihopa. Vi önskar dem en toppendag. Här är vi grupp 1-4. Där blir det cykling på platten idag vid havet. Det blir nog en jättevacker tur för dem. För den här damen blir det återhämtning hela dagen. Jag ska ta hand om en mycket, mycket trött kropp. Jag tror den är lite chockad efter 24 mil cykling, stigningen igår. Jag behöver landa lite. Pratar kroppen får man lyssna. Så är det bara. Där drar de. Härligt.
Hoppas ni får en fin dag allihopa. Mallorca. Nu ska jag hem och montera isär cykeln och se hur man gjorde det. Jag filmade när jag fick hjälp och sätta ner den i väskan förra gången, så att jag får ta den filmen till hjälp och så ska det nog gå bra. Annars finns det ju typ 80 cyklister här, så att någon vet ju hur man gör. Det är varmt. Jag tror vi hade 23 grader stod det på väderprognosen idag. Det har varit två helt ljuvliga cykeldagar och jag är så glad att jag är här. Det var tufft ett tag. Nu ska vi se så vi inte kör på någon ban. Det kan ju vara trist avslutning. Så. Nej, jag har lärt mig så enormt mycket. Inte bara om cykel och hur man växlar och hur man ska tänka, utan väldigt mycket om mig själv faktiskt. Jag fick en total dipp. Men jag tror att det viktigaste vi har, våra dippar i livet, vad det än hända handlar om. Men vi tar oss igenom det så gott vi kan. Och så kommer vi ut lite klokare, lite ödmjukare, lite starkare. Tack för att ni var med, var och en av er.